One, two, three, action. Kör. In the cluster park in Enköping. Enkopia. Enkopia. Yeah. Yeah. Nej, så där sitter inte tvn. Jag känner mig sned. Nu vart jag inte sned längre. Men nu är det perfekt. Nu är det perfekt. Perfekt vinkling på en svensk, äkta svensk tv-apparat. Yes. Yeah. Och en YouTube-visning. Yeah. Yeah. Mm. Vad har hänt idag då? Jag försöker... What the fuck is going on here? Spela in en musikvideo. Om som heter Paranoid. Om den heter Paranoid. Den handlar om människor känslor. Ja. Och så kanske lite annan musikvideos då. En stor värld kanske, det tänkte jag. Och just sådär. Med en stor värld tycker jag den går bra. Kanske en riktigt tuffig sak. Professionell gitarrist kanske. Kanske hittar småningom. Mer på professionell väg. Kanske jag hittar. Ja, det har jag hittat faktiskt. Och en professionell sångare kanske. Ja, jag är ganska duktig på att sjunga då. Sjung en trudelutt då. Okej. Sing something. Du gamla, du fria, du härliga nord. Du tysta, du glädjerika sköna. Vi älskar dig vackraste stad på jord. Din öde city, dina parker gröna. Din tron, din himmel, dina ängder gröna. Oj, vad det var. Det är nästan inte jag. Du tror.